Hej, jag heter Ola. Jag behöver ditt stöd för att förverkliga To Oslo With Love. Alla som jag har snackat med efter terrordåden på Utøya har velat göra någonting, men inte vetat vad. Vi kommer nu samla folk från hela Norden i Oslo den 4-6 november för en stor dialog kring hur vi går vidare gemensamt. Genom små insatser kan du också göra stor skillnad, och när du ger till kampanjen så får du också tillbaka genom personliga tack och hälsningar ifrån deltagarna som är på plats i Oslo. Hjälp oss att förverkliga To Oslo With Love. Tusen tack!